Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nico Griam. Jag ska gå igenom beräkning av gränsvärden. Jag har ju introducerat gränsvärden innan. Det handlar om derivatan av en funktion. Det pratade vi innan. Men den här genomgången handlar mer om gränsvärden. Okay. Vi ska börja. Om du vill hänga med så är jag i sidan 103. Jag tänker att vi kan börja med den här figuren, eller den här grafen här kommer från f av x är lika med x upphöjt till 2. Så jag har gjort att vi kan ta den här punkten som är 3 och 9 och den här punkten som är 4, 5 och 25. Så om du skulle titta på k-värde på den, sekanten är ju, sekanten har vi kommit, vi har gjort innan. Om sekanten så kan jag titta att vi har 25 subtraherar med 9 genom 5 subtraherar med 2 så får vi, vad blir det, 16 genom 3. Så har vi 16 genom 3 som vårt k. Men om jag kallar den här, om jag säger att jag visste inte den här 5 och 25, så kallar jag den här som x och det här som är x upphöjt till 2, därför att jag, som du ser, x upphöjt till 2, 5 upphöjt till 2 är 25. Och sen går jag närmare 3 där. Så att det blir jättenära 3, så får jag en sekant, om du kommer ihåg, tangent menade jag, i den här punkten. Och då ska vi leta efter hur stor är lutningen på när det är här. Det finns, vad du kan göra är du kan leta efter k och sen säger du att x är ju nära 3. Jag kan väl göra den så att det blir 3 upphöjt till, till exempel jag har x som är 3,01. Så upphöjt till 2 där då. Så trär med 9. 9 är ju i. Dividera med 3,01. Så trär med 3. Så om du räknar den. Räknar med mig så får jag 6,01. Okej. Okay. Och provar jag också ännu mindre 3,001 upphöjt till 2 subtraherar med 9 dividerar med 3,01 subtraherar med 3. Så har jag, om jag skulle göra det. Där också. Så får vi 6,001. Okej. Okay. Den här är ju uppenbarligen att det ska vara 6. Men ibland, det är inte så lätt att se och det är lite bökigt att prova sig fram. Så det bästa är att du ska ta limes istället. Då kan du säga så här, limes av x upphöjt till 2. Alltså det vet du inte x istället. Subtraherar med 9 genom x subtraherar med 3. Det vet du inte x. Vi har bara antagit här att det ska vara så där är värde. Men just nu det vet vi inte. Så att x ska närmare 3. Och vi kan inte sätta in 3 direkt därför att när vi har sådana här vad heter det? Nämnaren. Så har vi, om vi sätter in nämnaren där nu så blir det 0. Nämnaren blir 0 och det kan vi inte ha nämnaren 0. Så nu kommer den som du har lärt dig i kapitel 1 då. Att vi ska faktorisera den. Det här är ju differensen av 2 kvadrater. Så vi kan faktorisera den genom omvänt konjugatregel. Alltså x plus 3, x minus 3 genom x minus 3.
jag sätter in den i parentes att jag kan stryka dem. Så har jag, när x närmar sig 3, så ser jag nu att 3 plus 3 är lika med 6. Så nära som möjligt 3. Min kod på den här nu är ju 6. Så om jag skulle göra en tangent här, linje här i den här punkten, så får jag k är ju 6. Som du ser här har jag egentligen 5 och en tredjedel. Alltså du ser att den här och den där är lite, ja, k-värde på den är lite, den lutar sig lite mindre jämfört med den punkten, bara den punkten. Okej, det är den som varför vi ska lära oss limes. Ska vi titta här nu då? Nu har vi här, det kan vi inte använda 2 direkt, därför då får vi nämnaren 0, så då får vi limes av x. Den här är ju differensen med 2 kvadrater, då är det konjugatregeln igen som gäller. X sätter med 2, x är där med 2. Sen har vi x sätter med 2, när x närmar sig 2. Så vet vi att det här är 4, 2 plus 2. Okej. Okay. Här nu då. Så har vi limes av konjugata igen. X addar med 1, x subtraherar med 1 genom x subtraherar med 1. När x är närmar sig inte 0, 1. Vi kunde inte använda 1, därför det blir 0 istället. Så den här blir 1, så har vi 1 plus 1, då är det 2. Vi fortsätter. Nu har vi den här nu då, närmar sig 0. Så h kan vi inte sätta in h direkt. Vi ska ta limes istället. Limes av, om den här är ju kvadreringsregel, så har vi 3. Multiplicera med x upphöjt till 2. Subtraherar med 2hx. Addera med h upphöjt till 2. Kvadreringsregel. Subtraherar med 3x upphöjt till 2. Genom h. När h närmar sig 0. Och sen vi fortsätter. Limes. Om vi multiplicerar in 3 igen till alla, så har vi 3x upphöjt till 2, addar med 6, hx, addar med 3h upphöjt till 2, så tar vi 3x upphöjt till 2, genom h närmar sig 0. Så vet du att den här är 0. Sen då har jag gemensam faktor som är h, så har jag limes. H kommer ut, vi bryter h, så har vi 6, det är också egentligen 3h. Egentligen 3h, vi tar 3h. 3h där, så har vi 2x, är där med 1. Är där med 1, därför att det här är 3 gånger 2 och den här är 3 gånger 1h. Vi har ju h där också. Just det. Dividera med h närmar sig 0. Så ser du att den här blir 1. Och så har jag, sätter jag 0 nu då. Så har jag 3 multiplicerat med 2x. Och därmed 0. Därför att h är 0. Så har jag 6x. Så har jag limes av den här är 6x. På den här nu då, limes 22 addera med 68 multiplicerar 0,98 upphöjt till x när x närmar sig oändlighet. Det betyder väldigt, väldigt stort tal. Om jag skulle göra bara så här nu, om jag skulle visa att den här är 0,98 upphöjt till 100, ser vi, det är inte så mycket.
Men 0,98 upphöjt till 100, det är ju 0,13. Det blir mindre. Så om den här är väldigt, väldigt stor, om x är väldigt, väldigt stor, den här, hela den här, hela 0,98 upphöjt till x närmar sig 0. Så det betyder att hela den här blir 0. Så vi har limes är 22. Ska vi fortsätta då? Visa hur du kan beräkna limes 4x upphöjt till 2 subtrahera med 1 genom x subtrahera med 0,5 algebraisk. Ja, x närmar sig 0,5 faktiskt. Och det kan vi inte göra, det sätta in direkt. Men om du tänker på det här uppe, det är ju skillnaden mellan två kvadrater. Så egentligen vi kan ha 4x, nej, det är ju konjugatregel omvänt. Så vi har 2x subtraherar med 1 och sen vi har 2x adderar med 1. Men den aldrig blir x subtraherar 0,5. Vi ska se om vi kan göra någonting här då. X subtraherar med 0,5 det är exakt samma som en halv. Så om vi kan göra så att vi har, om vi förlänger båda med 2, så har vi 2x subtraherar med 1 genom 2. Så om vi skulle skriva här nu då, har vi 2x subtraherar med 1 genom 2. Och limes nu då, vi skriver limes, så har vi x närmar sig 0,5. Och vad vi har lärt oss hittills, division med bråktal, så har vi 2x subtraherar med 1 och sen 2x adderar med 1. Sen byter vi platsen på den, multiplicerar med 2 genom 2x subtraherar med 1. Jag sätter in i parentes därför de hör ihop. Så x större än, närmar sig 0,5. Nu kan vi börja. Den här blir 1, så har vi 2, multiplicerar med 0,5, adderar med 1. Och sen multiplicera med 2. Så har vi 1 plus 1. Här är 2. Multiplicera med 2. Så får vi 4. Vi fortsätter. Här är den. Bestäm limes av x. Subtrahera med 3x upphöjt till 2. Dividera med 2x upphöjt till 2. Addera med x. Genom att beräkna x subtraherar med 3x upphöjt till 2 genom 2x upphöjt till 2 adderar med x för att allt större x-värden. Vi kan ta en miljon direkt. I A. Vi tänkte det. Så har vi 10 upphöjt till 6 subtraherar med 3 multiplicerar 10 upphöjt till 6 upphöjt till 2 genom 2 multiplicerar 10 upphöjt till 6 genom upphöjt till 2 adderar med 10 upphöjt till 6. Vi får se hur är det. Så att vi kan se det. Så har vi 10 upphöjt till 6. Subtraherar med 3. Multiplicera med 10 upphöjt till 6. Upphöjt till. Vi ska ha parentes. 2. Upphöjt till 2 nu då. Dividera med 2 multiplicerar med 10 upphöjt till 6 upphöjt till 2 addera med 10 upphöjt till 6. Så för jag negativ 1,5 direkt. Negativ 1,5.
Förenkla och sedan låta den gå mot oändligheten. Så vi ska titta. Vi skulle förenkla så vi har gemensamt faktor som är x. Så har vi x 1 så tar jag med 3x genom x också. Där har vi 2x addera med 1. Så är det. Vi har limes när x närmar sig oändlighet. Så den här blir 1. Och sen det, om det blir jättestort tal, den här. Så det här bara blir 3x. Och den är också negativ 3x, men det är, om den här nämner en x blir jättestort tal, då blir det bara 2x. Så att de tar varandra, så har vi bara negativ 3,5 eller negativ 1,5 som vi har hittat här när vi hade 1 miljon. Ja, limes är inte det lättaste. Det första också, det är ju första gången för dig. Det är en ny avsnitt i algebra som du håller på att lära dig. Men om du behöver hjälp så jag är här, om jag är din lärare. Om det inte är det så självklart du har din egen lärare och du har kanske några kompisar som kan. Men det är ju sidan 103 till 108 och sen 104 till 106 är ju uppgifterna. Nej, det var fel uppgifter. Det ska vara 229, 2029 till 2040. Jag vet inte varför det blev 104 till 106 där. Det ska vara till 108. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.